Klas Östergren har skrivit en roman. Man blir lite avundsjuk på de recensioner De, har fått. de är ju lysande! Ja, men det har de varit. Verkligen. <laughs> Och det verkligen. Roligt. Det förstår man när man läser den. – I en skog av sumak, Säger man så? Jag säger sumak. sumak. Jag vet inte då, hur det uttalas i andra kulturer. Men, men De kanske säger sumak. Jag vet inte. Och du måste först förklara vad det är. För att... Sumak är ett litet... Det finns ju olika sorter av den den naturligtvis, av den här är ett lustigt nog, så, så finns det olika sorter. Men den som växer hos oss är en... Vi har oftast, en bild här. Kan, ja, det där, rönnsumak ja. kallas det också. och Det är ett litet träd ja. som, som, när det får växa och utvecklas fritt blir det som en underbar liten inslag i en trädgård. 4-5 meter högt. och om man ser till att man klipper fritt under så kan man sitta under och så är det som ett fullständigt ljuvligt parasoll den dag solen lyser. Så sipprar ljuset ner på ett väldigt behagligt sätt. Är det en metafor då? För vad? Ja, det vet jag inte. Jag för tycker... du börjar en berättelse som du brukar göra, beskrivande ja, av det just börjar den här. Så för att på något vis äh, avisera den stämning som, som mm. sen kommer att förhärska i det hela. Det är något trollskt skimmer i det mm. där, under det där trädet. Och Det som händer här är att du går in i en 15-åring mm. och försöker skildra äh, mm. hur en 15-åring upplever världen, kan man säga. Ja. Världen på äh, början på 70-talet. Ut, boken utspelas mellan mars och augusti. 1970. Mm. Mm. Och, och Det är ju så intressant. att Då använder du inget tonårsspråk Nej. och slang, utan du beskriver det mer. Ja, det var ju en ambition. Man har lite olika ambitioner när man börjar en bok. som, som du väl vet. Och mm. Vissa kan man kanske komma någon vart med, och andra får man släppa. Men här tänkte Jag att jag började ju väldigt ung, mm. Jag började ju nästan i den här åldern och skriva. Och, och då vill man gärna föra med sig sin egen generations idiom och lite festliga slanguttryck. och ett, ett sorts fackspråk, fast för, för den åldern man befinner sig i. Nu är jag ju inte riktigt lika ung. och tänkte att tänkte Ska jag skriva om en ungdom så kan det vara intressant om man använder ett fullt vuxet litterärt språk men ändå beskriver de här, ganska så ibland ganska banala händelserna med fullständigt uh, solidaritet med personerna och utan ironi och inte låtsas, om att man, äh, låtsas som om man vore mm. en, en valp en själv. Nej. Men det lyckas du med, för det är egentligen detaljerna som skapar den här stämningen. Ja. Det här är ja. ju Kenneth, som är ja. berättaren. och ja. Man vet i början inte vad han heter. men för det är berättaren. Man går rakt in i, i, mm. i hans ögon på något sätt och mm. ser världen utanför honom. Mm. Han bor med sina föräldrar. I en, i, med sin mamma. faktiskt. sin mamma bor han, ja, just det. han är ett ensam barn. Ja. Mm. Och vägg i vägg bor Håkan. Ja. Och där är det en mamma och pappa som slåss och ja. bråkar och skriker. Ja. Så Det är väldigt, låter som väldigt lyhört i det här huset. Ja, det är det. Mm. det är det. Så Man får både följa den här stackars Håkan, mm. som ju ja. lever ett väldigt tufft liv. Ja. Eh, och och, och så, så var det ju i min uppväxt. att det var ju Vissa som tog väldigt mycket stryk, precis som idag. Märkligt mm. Det märkliga var ju att det fick gå så långt i vissa fall. Att, att, inte, att ingen gjorde någonting och bröt Det mm. där. Det finns ju en återkommande reflektion om, om skeendets magi i den här berättelsen. och Det har jag försökt skildra förut. men här är det Vissa människor hamnar i en ond cirkel och det är väldigt svårt att bryta skeendet. Någon utomstående måste intervenera mm. för att bryta en sån här destruktion. Mm. Som pågår I det här fallet i... en vuxen ofta. Är Absolut. Men, mm. men, men det sker inte i det här fallet. Och den familjen så, så att säga, den går, de går ju under allihopa mm. den ena efter den andra. Och Det är äckligt där inne, det luktar, mm. man kan nästan känna det. Och, mm. och Den här Kenneth, jag-personen, måste gå in en gång och låna en kopp havregryn, för mamma ska baka. Ja, det är ju så att det där bråket hör de ju. De följer ju de här mm. kvällarna. De följer ungefär samma förlopp dag ut och dag in. Men ibland blir det hetare än vanligt där inne och ibland blir det outhärdligt. Och pojkens mor, som är en klok kvinna, hon, hon, ja, hon vill inte riktigt själv gå in där mm. och säga något, men hon skickar då den här lille sonen in dit för att be om en kopp med havregryn. för De koka gröt varje morgon där inne i grannlägenheten. Mm. och sen På kvällen steker de den gröten. Mm. Och stekt gröt luktar ganska äh, läbbigt. Mm. Eh, så den lägenheten är liksom impyrd av rök, alkohol och stekt gröt. Eh, och då skickar hon in sin son för att avbryta det där. och och han ringer på, på och De tror att det är deras egen son som kommer hem efter att ha varit, hållit sig undan ett par dagar. Men hur som helst, deras skeende bryts mm. av det här. Hon ska inte alls baka havrekakor, hon mm. gör det bara som en... Mm. en det är ett okay. skenbak. Sluta de slutar och brot. skärper sig, de blir medvetna om att det finns något annat plötsligt. Mm. Alltså se mm. vad det gör, det är ju ja. så enkelt. Ja, det är mycket enkelt. Men, men och sen så, det är ju så många personer här som man skulle kunna berätta om, det, det ska vi inte göra, om man vill att folk ska läsa den här boken. <laughs> men man måste ju ändå berätta om Dan som är en helt annan sort med harla skor som kommer till ja. klassen. Ja, mm. det är en annan gestalt. Som en ganska hemlig person från början. Jo, men det Jag minns mycket från den där åldern. Jag har ju levt med tonåringar mm. i massor av år nu och, och fått min egen tonårstid aktualiserad mm. genom dem. De har haft en annan uppväxt än min, men man, mönster går igen. Och då det här när man träffar någon ny eller det kommer en ny elev sista terminen i klassen. Det är bara konstigt, bara det. Mm. sånt händer ju inte så ofta. Och piggar upp, kan man säga. Förändra förändrar strukturen enormt. Och Där finns det olika strategier för den nya. Antingen blir du en i gänget på nolltid, vilket jag också sett ske. Eller så försöker du desperat bevara någon sorts eh, oh, oh, egen attityd, så att säga. Och det gör ju den här killen. Han är stenhård utan att vara någon slagskämpe. De kommer inte åt honom, helt mm. enkelt. Han har en aura av oberörbarhet mm. över sig. Mm. Eh, och och det, Han säger inte så mycket, vilket ju också är en klok strategi, för mm. att då börjar folk fantisera. Och det mm. går ju rykten om vem han är och varifrån han kommer och varför han dyker upp överhuvudtaget. Så att det, det är en sån där gestalt som sätter fantasin i rörelse. Och Det minns jag också. från den tiden. Mm. Särskilt personer som inte var så medelsamma. Började man ju... Alla människor kanske inte är sådana, men jag har varit sådan. Så får man då följa eh, berättaren hem till Dan och hans syster. och så vidare. Mm. Eh, men, men det jag tänker på, Hur har du lagrat alla? Eller har de liksom poppat upp när du har skrivit? Ja, faktiskt. Den här boken har en lite annorlunda tillkomsthistoria än, än, än mina, många av mina andra böcker. Den här. Det är inte ett projekt som jag har gått och funderat på i massor av år utan det bara inställde sig och den här skogs, den här lilla, deras lilla hydda i den här Surmaxskogen någonstans i en västerförort till Stockholm såg jag så inne lite klart och tydligt. och Det var naturligtvis under min egen Surmax som, som ingivelsen kom med, med full kraft. och Jag insåg att det är stora projekt som jag håller på med i flera år det sätter jag åt sidan lite grann och skriver den här. Mm. Har det varit kul? Jag har haft väldigt roligt. Men tyckt att jag varit ute på hal och inte känt igen min process. Mm -hmm. Tänkte att Det kan väl vara bra i vuxen ålder att utsätta sig för något så totalt okänt. Så att mina koncepter, som jag brukar vara ganska utförliga mm. var ganska knapphändiga. Det var bara något A4 med lite stolpar. Och sådär. Sen har jag gått in i det hela och skrivit ganska långsamt. Eh, och så har jag, historien och jag ut Jag visste att det inte skulle bli någon gigantisk, omfångsrik mm. roman. Utan en ganska liten, nätt historia. Så där vid lag kände jag mig rätt trygg. Jag behöver inte skriva så hemskt många sidor varje dag. Men ja, gå, gå ner i skeendet på det sättet och då har minnena infunnit sig. Mm. Det är Sen är det ju inte alla. Det som vanligt. Det som är väldigt sorgligt och tråkigt är, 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 är bygger på erfarenheter och det roliga är, är, är önskade erfarenheter. –Men Du kan ju använda båda. Ja, det finns ju ingen som sätter några gränser. –Men, för det. men du, du växte ju upp och var 15 under mm, den här perioden. Ja. och I fonden låg hela tiden Vietnamkriget, ja, drogliberalism ja. sexliberalism, ja. fri sex... Ja, ja, det mm. kanske inte vi 15-åringar fick uppleva. Men det fanns ju där hela tiden utanför. Ja, det gjorde det, gjorde men det, den där våldsamt utlevande sexliberalismen tror jag att generationen äldre än, mm. än min fick åtnjuta det roligaste frukten av. Eh, mina flickbekanta var ganska så eh, återhållsamma, tycker jag. Mm. Faktiskt. Ganska så medvetna om, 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 om det exploaterande draget i den där liberalismen mm. också. Mm. Det för de hade kommit faktiskt då. Ja, ja, för Det här är tio år efter de här ja, 40-talisterna ja, bara liksom levde precis. rullan. Där. Ja. Men, men det är också så att det, det kommer in eh, bifigurer. Du har sagt att det är en linjär men de är ju fantastiska. Den här väldigt kortväxta mannen. Mm. Som mamma är sömmerska och, ja. och hon ska sy en kostym åt en man som måste stå på ett bord för ja. att han är så liten. Ja, ja. ja. Eh, och det, nu är du inne på djuppsykologiska områden. och Varför det blev så kan jag inte svara på. Det kanske är det ett behov av att på något vis reducera eh, de ganska så dominanta herrarna som fanns i, i, i barndomen och göra dem mer behändiga. Det här är ju en pappafigur som man kan lyfta bort om man vill. och Det kan ju vara rätt praktiskt. Fysiskt angriplig. Men du är också väldigt rädd som liten berättar där att när du sitter i bilen bredvid om att du ska bli som han och ja, krympa ihop. Den här och... gubben har ju någon sorts konstig flirt med pojkens mamma. Mm. Hon är ju ändringssömerska mm. från början och har fått uppgift av skräddaren i trakten att, att göra han, han är så känslig, han är en mm. sån estet, så att han orkar inte med människor som inte har perfekta kroppar. Så, så fort de har någon våldsam avvikelse så lämnar han uppdraget till henne. Eh, och däribland ingår det då mäng en mängd väldigt kortväxta människor. Eh, och och eh, Varför det dyker upp i den här boken, det, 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 jag vet inte vad det beror på. Det är en psykologisk förklaring hur man ska få ner <går> ja, alla de här stora, är det så. för att få mamman äh, att, att äh, framstå lite tydligare. Helt äh, det är väldigt roligt mm. att, att läsa när man ler och man känner igen sig. I alla fall, jag växte upp under samma, samma ja. period, men jag tror ja. även den som ler som, den som läser som är 15 och eh, har varit i den här period ja, jag har perioden inte, livet. Jag har inte fått några reaktioner från direkt unga läsare ännu. Eh, och det ska bli intressant när de mm. så småningom infinner sig. Jag vet faktiskt inte hur de tänker. Om de ja. känner igen något från sin egen... Det får man ju hoppas. Men du, det, är det svårare att skriva när du sitter i Svenska Akademin? Det tycker inte jag alls. Att du känner tryck och jag press? Tycker att det, det, när jag lärde känna ledamöterna där så var väl alla samfällt införstådda på att, att man väljs inte in för att pensioneras utan att förhoppningsvis fortsätta som man har gjort tidigare. Mm. Eh, och det, jag har sett nu några notiser här och där att, att, att det finns en, en föreställning om att ledamotskap innebär att man tystnar mer eller mindre mm. och, och slår sig till ro. Men det tycker jag är väldigt... Jag ser inte det i något fall, ärligt talat. Nej. Alla håller på och kämpar på och vissa är ju högligen produktiva. Ähm, fortsätt med det. Det är lite gentleman, mm. fast på ett annat sätt. tycker jag. Man känner här... igen... Ja. Det är den här betraktaren som går runt med sina... Ja, det är ju en ganska gammal berättarkille får man mm. väl säga. Om man ska vara lite vanvördig så ser det ju en tänkande August som går omkring och reflekterar över, över sig själv och sin, sin mm. tillvaro. Men jag har, jag, kan, jag har ju hamstrat och när min mor dog så överlämnade hon en massa, innan dess överlämnade hon massa gamla skolmaterial mm. som jag ätit alltså, då läste men tittat på en del. Och när man ser vad som rör sig i huvudet på en 15-16-åring så är det ju stora tankar mm. om, om tillvaron. Och, och jag tycker att man snarare sen senare i livet kanske har en tendens att förringa den där tiden som ju var så enormt viktig för en. Existentiella stora Existentiella tankar? Existentiella saker. Och, och Man prövar på olika tänkesätt olika sätt att förhålla sig till tillvaron. Ena dagen så är man buddhist, andra dagen provar man på någonting annat. Eh, och, och varför iron, ironisera över detta? Det förstår jag inte. Mm. Ja, men Det gör du verkligen inte. Den ja, vi... de åldern är ju ofta eh, tongivande för en lång del av livet sen, mm. som följd. Och de första stora, allvarliga kärleksrelationerna eh, de kan ju utlösa fruktansvärda eh, kriser mm. eh, på liv och död. Mm. Och Det har man också en tendens att glömma, om man inte har egna barn i den åldern. Så att säga. Du, eh, man måste nämna ändå eh, Nobelpriset, årets Nobelpris i litteratur. Ja. Mm. Ja, för mm. det var ju alldeles tyst när Sara dags <laughs> kom ut ja, eh, och, och berättade det om det var. En total överraskning, ja. sa man ja. då. Ja. Och eh, Det här är en brittisk författare, men med ett helt annat ursprung. Ja. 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 Och eh, Kazoo, säger man så? tror jag. Iso ja. som är en ganska ung författare för att få ett Nobelpris. Vi är väl gamla, tror jag. Mm. Men ja. det är ungt i de här ja. sammanhangen. Ja, vi är lika unga. Vi <laughs> måste bara visa hur han reagerade. för ja, Det är väldigt det roligt. Man när han se. fick priset Då börjar det. man ju undra hur ni bär er åt där på Jaha. akademin. Jaha. I thought it was a hoax. In this time of um, fake news and everything, I, I thought that. So I asked them to check up because I hadn't heard at all. You know, I thought the normal procedure was that I would be told. You know, the, the winner is told first. But uh, so I didn't believe it for a long time. Then, then next my publisher phoned, and uh, and finally when the BBC phoned, I I, I thought it might be true. <laughs> I was surprised at how um, low key they were. You know, they seemed to it was like they were inviting me to some kind of party and they, they thought i might turn it down or something. and, and they, they said, you know, they understood i had a very busy schedule, but would i be able to come to stockholm to receive the prize? so I, I said, of course. i mean, if i had, you know, i'm willing to cancel a few things for something like that. <laughs> Ja, ja, jag är beredd att kansellera en del ja. jag har på agendan om det så att jag får komma till Stockholm. Ja, men säkert, ja. Berättar ni inte väldigt tidigt för den som... Är äh, det först? Efter nej, att... alltså, det där har väl den där proceduren har väl förändrats något i och med att media har blivit annorlunda. Mm. Förr ringde man nog på Atlantkablar och annat och röt detta meddelande i örat på någon yrvaken stackare. Mm. Innan man gick ut och berättade för hela världen? Ja, Kort innan mm. I alla fall försökte de få tag på, på vederbörande. Men idag så är det väl så att risken att personen tio minuter innan, tjugo minuter innan får detta meddelande och smsar omedelbart sin agent eller nåt mm. hurra hurra champagne Mm. Det är ju ute på fem sekunder, så är det ute över hela världen. Mm. Och Det är väl lite denna uh, möjlighet som man i procedursammanhanget försökt... Uh... Få mm. bort den risken. Så att säga. Och Ni är nog väldigt glada över att det inte sipprade ut. Kan man tänka. Ja, men det har det inte gjort på ett tag nu. Och, och den, den här pristagaren var ju otippad. Det är ju inte ett självändamål för akademin mm. så jag förstår att det ska vara någon så otippad som mm. möjligt. Där måste ju akademin hålla sig helt iskall inför mm. sådana spekulationer. Eh, och, och jag tar inte del av dem så mycket heller men jag såg ju att, att, att hans namn inte förekom mm. eh, och, och, och tyckte det var ganska bra. Du satt och log lite grann åt det. Ja, jag är <laughs> lite mer krävande för att skratta än så. <laughs> <laughs> men du, eh, om återstoden av dagen har man ja. pratat om. Den finns ja. också som film. Men mm. om du skulle välja mm. någonting som... Eh, Annat kanske då. Det mesta, höll jag säga, det mesta är väl inte sagt, men mycket är ju sagt och den dyker ju upp hela tiden. Mm. Och sen en liten roman som heter Never Let Me Go. Den heter mm. även så på svenska. För den anspelar på en låt som förekommer mm. och har en stor betydelse i berättelsen. Det är en väldigt, väldigt stark och bitvis ruskig bok. Men absolut ett måste att läsa. Mm. Men, jag har, jag har inte sagt så hemskt mycket offentligt om detta, men, men det finns en roman som heter Den otröstade. Mm. En ganska vidlyftig, kanske en av, hans, en av hans tjockare böcker. Som är enormt märkvärdig, tycker jag. Mm. Jag försökte den först för många år sedan och nej, det, det, det föll inte väl ut. Men nu var jag tvungen att, att säga, på allvar ge mig mm. i kast med denna bok och blev helt fascinerad. Mm. Jag tycker det är ett mästerverk. Den är som en lång, lång, lång frustrerande mardröm utan allt för stora fantasterier. Det är en ganska rimlig berättelse, fast totalt absurd. Mm. Om en musiker som kommer till en centraleuropeisk stad och ska förgylla deras kultur och kanske till och med lyfta deras ganska nedåtgående spiral och vända den och väcka livsandarna och entusiasmen till liv i denna kultur med sin fantastiska musik. Och han kommer dit. och... Där står ett piano, en konsertsal och en hel publik. Men han kommer liksom aldrig fram. Mm. Den där hemska morgon. Ja, du vet, det är, det är, det är springa i gröt, <kör> eller man har inga skor på fötterna, eller man tappar byxorna. och, och Man kommer bara inte till skott. Och det är hela boken. Men den är också den andas, en anda som jag, och det vill jag betona utan att låta allt för pretentiös, det är lite som att vara europé idag. Man vill mycket, men det är så bökigt med alla viljor så att ingen kommer riktigt ända fram. Claes, eh, vi ska läsa den, och framförallt in. Eh, tack för att du kom hit. Jag tackar för att jag fick ja, komma, ja. Malou.